Idag står vi på Formex inredningsmässa Stockholm Älvsjö och anledningen till att vi är här idag är att vi har bjudits in av mässan att hålla föredrag för utställarna. Ett samarbete med Colorhouse och Block, Henrik Mattsson, som tillsammans har producerat en design- och inköpsguide som heter Next Interior Trend. Presentationen handlar om färg, form och stilar. Hur du kan ta trenden in i stilen och förverkliga den till produkt och sortiment. Men också om hur färgerna fortsätter att utvecklas. Det är en väldigt intressant säsong och det är spännande att vara här. Vi tackar Formex för inbjudan och lycka till med säsongen önskar vi alla designers och inköpare. Ja, jag brukar alltid börja och säga att trender inte är konstiga. Jag brukar prata om förändringar istället, för trender som ord har ju blivit väldigt både positivt och negativt laddat. Och tänker man då istället på förändring så förstår man att det är inget konstigt. Alltså vi lever med ständiga förändringar, måste acceptera ständiga förändringar. Så kan man väl också säga det att trender, förändringar, handlar ju inte om att bli ballare, utan det här handlar om att bli bättre. Hej, välkomna till Colorhouse Monter. Vi presenterar här idag Pantone färgsystem, hur du kan hitta rätt i djungeln av vilket färgsystem till vilken produkt och framförallt hur du ska jobba med färger så du får det rätt i produktionen. Det handlar ju om att det ska fungera hela vägen ut och inte bara vara en kul idé. Färg säljer nämligen väldigt bra och därför så vill du ha rätt färger på prylarna. Vidare erbjuder vi naturligtvis trendguider. Vi jobbar med 3 säsonger, vår sommar 15, höst vinter 15-16 och vår sommar 16. Tillsammans med våra leverantörer som levererar fantastiska trendböcker från hela världen faktiskt. A+A från Milano, Calin från Paris, Ovien från Holland. Och vi har också numera en egen trendguide, trend, design och inköpsguide som heter Next Interior Trend. Den syftar till att göra inköpsarbetet lite lättare. Och vi tittar då på trenderna ner i stilar på ett enkelt sätt att välja ut exakt de färgerna som gäller för säsongen. Men i Pantone original för din enkla kommunikation i produktion. Och någonting vi gärna vill prata om här på Colorhouse är betydelsen av att jobba med färg och design. Och inte ta det som en liten, ja, pricken över it, lite färg sådär. Utan färg säljer, och rätt färg säljer framförallt. Och då måste man också vara duktig på att jobba med färgvalet, hitta sättet att presentera det på i rätt material och form och produkt förstås. Men också få till det i produktionen. Och för att jobba med de här bitarna behöver man ha en strategi. Man kan inte bara liksom trolla till lite snygga färger på slutet. Vi möter ibland en viss oförståelse för att det här måste kosta tid och pengar för att ta fram rätt grejer. Och vi har produkter som hjälper till med strategierna som man kanske överlappar mer mot marknad och försäljning och på det sättet kan bygga en gemensam plattform för att öka förståelsen för att rätt färg säljer, fel färg hamnar på lager och det är dyrt och det vill vi hjälpa er att undvika. Så kom gärna till oss på Colorhouse. Vi finns för er här på Formex, på webben förstås, colorhouse.se, eller varför inte boka ett besök så ses vi personligen. Ha det fint, hej!